Prefix är egentligen en fortsättning på det här med tal i grundpotensform kan man säga. Därför att om tal är väldigt stora eller väldigt små så blir det mycket siffror att skriva. Och då är vi människor lata, så då har vi uppfunnit ett system där man kan använda bokstäver och byta ut en massa siffror. Så vi ska kolla hur man kan göra. Från boken 2340, vi ska omvandla till gram. 14,7 kilo. Ja, det kanske man kan lösa i alla fall, men den här tabellen finns i boken, finns även på formelbladet som ser ut ungefär likadant. Där det står vilka bokstäver som omvandlas till vilka siffror. Och då har vi ett K här, kilogram. Och då kollar vi kilo, K, ett kilo betyder 10 upphöjt till 3 eller 1000. Så då kan vi byta ut det där. K mot 10 upphöjt till 3 gånger 10 upphöjt till 3. Nej, nu ska jag inte skriva K. Nu har ju K försvunnit. Vi har bytt ut K mot 10 upphöjt till 3. Sådär. Och om jag vill nu så kan jag ju ta bort 10 upphöjt till 3 också. För den där 10 upphöjt till 3, den betyder att det ska vara tre nollor, eller att man flyttar kommatecknet tre steg åt höger. Så vi gör det. Flytta tre steg åt höger. En, två, tre. Då måste vi fylla på med nollor efter. Så två nollor måste vi ha. Så 14 700 gram är samma sak som 14,7 kilo. 21 mikrogram. 21 gånger det lilla m-et är milli. Betyder 10 upphöjt till minus 3 gram. Alltså. Så ska vi flytta kommat tre steg till vänster här. Och egentligen har vi kommat där. Vi flyttar 1, 2 och 3 steg. Då blir det 0,021 gram. Och den sista. 7 mikrogram. Mikro ser ut så där. 10 upphöjt till minus 6. Alltså har vi 7 gånger 10 upphöjt till minus 6 gram. Och så ska vi flytta kommat 6 steg till vänster. Vi har kommat där. 0,000000. Och 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 steg gram. Ja. Vi tar och kollar på en till. 2341. Vi ska skriva med lämpligt prefix. Så nu ska vi få in någon bokstav istället här. Så vi har 0,000004,92 meter. Nu är det väldigt litet det här, så det här måste vi hamna här nere någonstans på de små talen. Så om vi flyttar tre steg, sex steg. Ja, här kanske vi ska kunna ha någonting. Finns det någonting som är 10 upphöjt till minus 6? Sex steg? Ja, det är det. Ja, men då gör vi det. 4,92. 4,92 gånger 10 upphöjt till minus 6 meter. Och hur mycket var det då? Jo, 4,92 10 upphöjt till minus 6 och mikro. Ja, men då skriver vi mikro och meter. Så då har vi gjort om det här med mycket siffror till 4,92 mikrometer. B 57, och det måste bli miljoner volt. Och då ska vi flytta, här finns ju kommat egentligen 3 6 kanske steg. Ja, det funkar ju. 10 upphöjt till 6 har vi här. Så då kan vi ta 57 gånger 10 upphöjt till 6. Det vill säga de där 6 nollorna byter vi mot 10 upphöjt till 6. Och då blir det samma sak som 57. Och 10 upphöjt till 6 byter vi ut till ett stort M, mega. Mega volt. Och så C har vi också ett jättestort tal. 804. Och det måste bli miljarder
Och då kan vi flytta 3, 6, 9 eller 12, men 9 kanske är bättre. För det är inte grundpotensform att det måste vara mellan 1 och 10 det här, utan bara så det blir mindre siffror. Så vi sätter det där. 804 gånger 10 upphöjt till, och så var det 9 steg. Och så skrev jag ingenting här. Det ska ju vara watt-timmar är det, som man mäter hur mycket el man har gjort av med till exempel. Så. Och 10 upphöjt till 9. G, stora G, giga. 804 giga watt-timmar. Mycket ström. Så, det var en introduktion till prefixen.